Det drar ihop sig till ett litet krig på nätet skulle man kunna säga. Svenska Antipiratbyrån, som är en branschorganisation för film och dataspel. Polisanmäler datoranvändare för att komma åt piratkopiering. Hittills är minst 136 fall, minsann. 136 anmälningar som har lämnats in. Och samtidigt så är det så att 4000 användare har anmält byrån till Datainspektionen för brott mot PUL, alltså personuppgiftslagen. Och frågan är om det är en integritetskränkning att registrera nätadresser, så kallade IP-adresserna. Vi har med oss en stor panel här. Ja. Vi ska börja med Jonas Birgersson, en gång känd för att ha grundat Framfab. Idag är det något som heter Labs 2. Vad är din kommentar till detta som nu pågår på nätet? Det är ju två helt olika principer som ställs mot varandra som är väldigt spännande. Och den ena är då principen kring hur man ska hantera upphovsrätt och fildelning. Och den andra är då integritetsskyddet. För i den takt med att samhället blir mer digitaliserat, vi använder bredband till fler och fler tjänster, telefoni, tv, förutom e-post och banktransaktioner, så blir naturligtvis integritetsfrågan oerhört central. För jag representerar ju en bredbandsoperatör som heter Bredband 2. Och som bredbandsoperatör kan ju vi se i princip exakt vad du gör i ditt digitala liv. Och då är frågan, vilket skydd kan konsumenterna och medborgarna räkna med att vi har gentemot andra aktörer i detta? Mm. Anders Nilsson, regissör, bland annat får vi säga. Flera av dina filmer kopieras hejvilt på nätet. Vad tycker du man ska göra då? Ja, jag tycker man ska stoppa det. För att i mitt fall så är det i samtliga fall så är det någon som har stulit filmkopier innan vi ens satt biopremiär, lagt ut dem på nätet och haft dem då tillgängliga där, vilket har gjort att alla inblandade skådespelare och så vidare förlorar ju royalty på det här, i och med att filmerna visas i ett parallellvärld, ska man säga. Stulna filmer visas, vi får inte intäkter, vi förlorar våra löner. Jens och Sweden, var står du i detta? Integriteten överväger? Ja, fast man kan säga så här, det viktigaste tycker jag är det att de här sitter då och försöker bråka då med de här ungdomarna som sitter där, med vilket Thomas Bodström redan har sagt, att vi ska inte jaga dem. Så finns det inget annat alternativ. Det finns inget alternativ idag att ladda ner film och musik på nätet på ett smidigt och enkelt sätt. Henrik, håller du med om det? Jag bråkar med ungdomar, det är personer som begår brott. Det är som vilket annat brott som helst. Vi har ett rättsväsende som ska hantera det. Vi har en polis. Det är precis som om någon har snattat en butik, vi gör en polisanmälan. Sen i vissa fall utgör det polisen, i vissa fall inte. Men frågan är ju då om ni gör er skyldiga till något slags övertramp, eventuellt ett brott mot personuppgiftslagen. Ni registrerar IP-adresser, använder dem på något sätt. Hur vill du beskriva er verksamhet? Tangerar ni själva brottets gräns? Nej, vår uppgift är ju hindra brott, inte begå brott. Men gör ni det? Det finns ju ett stort antal anmälningar mot er nu. Mm. Jo, det vet jag. Det är ju glädjande att så många intresserar sig för det här. Tyvärr har så kan inte man ju se det. Ja, man kan väl se det så här, på det här sättet spiser information om den här varningskampanjen vi bedriver. På varenda sida för pirater läggs informationen ut om våra varningsbrev. Massor med människor sätter sig in och läser i det. Så nu sitter vi här och debatterar. Så det är väl rätt bra att vi informerar. Jag ska säga om de här varningsbreven att vi samlar inte IP-nummer. Så vi begår inget brott på det sättet. Dessutom är det en debatt om att IP-nummer överhuvudtaget är en personuppgift. Men det är en annan fråga. Jonas, vad säger du om det här? Jag tycker det att det är helt felaktigt, tycker jag. För det första så har jag ju fått från Henrik Pontén IP-nummer kopplade till olika saker. Liksom andra ISP då får i de här varningsbreven. Tycker du att man kan jämställa IP-nummer med personnummer? Om jag har ditt IP-nummer och kan koppla det till en person, då har jag ju väldigt detaljerad information om vad du gör. Jag kan titta på dina banktransaktioner, vad du gör med din e-post och liknande. Så det är lika utpekande? Mycket mer utpekande skulle jag vilja säga. Och dessutom så är det väldigt strikt reglerat för oss som operatörer. Det finns något som heter Ekom-lagen från 2003, där 6 kap. 17 § säger att det råder förbud mot avlyssning med mera av trafikinformation. Och det är exakt det som vi då tycker att man i det här fallet från Antipiratbyrån gör. Och det är också viktigt att förstå att Antipiratbyrån är ju inte polisen, så att säga. Vi tycker ju att och samarbetar, liksom de flesta ESP, väl med polisen kring andra former av brott. Men det här med att det finns en privatfinansierad lobbyorganisation som också bedriver spaningsverksamhet, det tycker vi känns väldigt olustigt och passar inte in i rättssamhället. Jens, fildelning, en del av din affärsidé. Vad säger du om det Henrik säger här? Jag säger så här, liksom som jag sagt tidigare, att de här ungdomarna som då påstås begå brott, vilket de gör, de laddar ner upphovsrättsskyddat material. Vänta, förlåt. Vi måste skilja så brett. Att de laddar ner inget brott. Att de lägger ut ett brott. Bara så vi är klara på. Ja, just det. Precis. Vilket fall som helst så finns det inget alternativ. Vi har suttit och diskuterat en stor del av morgonen. Liksom. Och alternativen är noll.
Det finns ingen. Ja, ni diskuterar innan ni kom in här. Det är klart det inte finns något alternativ, för att det är vi som är upphovsmän som bestämmer hur vi vill visa våra filmer. Om vi vill visa dem först på bio för att överhuvudtaget få in pengar till löner, så självklart ska inte filmen samtidigt finnas på nätet. Någon skäl ju våra filmer innan det visas på bio och läggs ut, så att folk visar dem gratis. Jag känner alla människor jag pratar med säger, vi tankar bara ner, vi går inte på bio längre. Det är ju en verklighet. Jag kan inte bli upprörd mot att ett vaktbolag, som man kan kalla då antipiratbyrån, åker runt och tittar, vem är det som går in i sommarstugor och stjäl en massa privata saker. Jag kan inte bli upprörd på dem om de då anmäler registreringsnumren på bilarna till polisen. Jonas, jag kan bara bli upprörd på de kriminella. Jonas ville säga något. Alltså, jag måste säga att det är ju väldigt intressant att se också att det kommer inte att gå om man tittar på rent praktiskt. Jag måste säga att framförallt Henrik här måste ju ha Sveriges mest otacksamma jobb och kanske på väg mot en av Sveriges minst populära individer, men kanske välkänd i alla fall. Hur känns det, Henrik? Nej, det känns fint. Han är bara populär än att misslyckas. Han är jättepopulär i hela vår filmbransch. Alla skådespelare. Det där är intressant tycker jag, för att det intressanta tycker jag är precis som vi hör Jens säga här, att titta på alternativen. Det går inte att säga att det var bättre förr, vi vill ha tillbaka men den gamla filmen. Men hur ska Anders tjäna pengar då? Precis, hur ska Anders och skådespelarna få in pengar? Vi har ju kunder idag som SF Anytime, vi har stora bolag som Nordisk Film som ju nu satsar och lägger ut offensiva grejer. Vi vill använda nätet som distributionsmetod och lagligt säljer och distribuerar mer och mer film och musik och innehåll där man kan erbjuda på samma sätt. Henrik får komma in här. Vad säger du om det? Ja, det är ju hopplöst för den legala branschen att konkurrera med något som är gratis naturligtvis. Men vad har du för råd till Anders i det här läget? Vänta Jonas, vad har du för råd till Anders? Du är ju väldigt upprörd, det handlar ju om ditt levebröd. Ni förstår ju inte alls hur, trots att DVD säljer mer nu än bio. Det är så extremt lite pengar som går till upphovsmännen från DVD, tv-visningar och så vidare. Det kommer från bio, allting. Om man då lägger ut filmerna innan bio, det är klart att det är ren stöld. Så att det är feltänkt att det inte finns något alternativ. Vi vill inte ha något alternativ, för då tjänar vi inga pengar. Den stora frågan är, vem ska tjäna pengar på att göra filmer? Är det Anders Nilsson som gör filmerna? Eller är det Birgersson som säljer bredband? Vad tycker Birgersson? Det är jätteintressant att säga att det går inte att konkurrera med gratis. Det är bara att titta på mineralvatten. Folk köper mineralvatten på flaska med en massa fina logotyper som galna, fastän vi har ett av världens bästa kranvatten som i princip gratis i Sverige. Så det där går absolut att göra. Det är viktigt att förstå att det går inte att tro att man ska kunna vrida tillbaka klockan, använda nya tekniken på ett lagligt sätt, som till exempel SFN i Tank, som ju tjänar pengar. Där klinklång, oavsett teknik, så är det tiden ute. Ni får fortsätta diskutera det här vid sidan av studion. Tack så jättemycket för tack för att ni kom hit. Det går inte att lösa nu. Nu ska vi ha ett middagstips. Vi ska till Orrefors och där bjuder Bengt Sjöström och glasformgivaren Erik Lagerbjälke på cocktails.